Vet, jag måste ändå snart hem. Det är det som kommer först. Jag får igen stället. Han är helt jävla genomsvettig. Klockan är bäst 9 och jag måste hem. Jag sticker nu. Jävla skogsmulle. Kommer eller ska du ha det? Jag kommer. Ursäkta, jag undrar bara vad klockan är. Har du ingen klocka? Ja, jag har ingen klocka, jag heller. Vad är det? 2000. Ah. 2000. Ja, mina klockan är 8. Kör. Ja, tack då.
Sätt den i vattnet. Får du hitta dit. Satan gör det. Det där var jävligt onödigt. Pappa, ge dem till Kim. Nu kommer han för sent igen. Han kommer. Det är jättegott. Han är ute och hojar. Han har hittat en fågel. Nu sitter han och pillar den fågeln. Det här tar ut, det händer igen. Nej, grabbar, jag skiter i det här. Jag går och lägger mig igen. Vad i helvete gör du, ungjävel? Stick! Jävla galning!
jävla idiot! Ett! Dra åt helvete med dig, försvinna ifrån! Två! Tre! Är du inte klok, din jävla galning? Vi sticker! Vi sticker! Jag känner nog igen dig, din jävel! Jag ska snacka med din färsare! Vi kommer bara hit och förstör! Bland det viktigaste det är att om någon av er hittar någonting som har en anknytning till grabben, jag menar det kan vara en klädespersil, det kan vara någon sak eller jag menar, vi känner honom ju allihop. Då ska den personen skrika högt och tydligt fynd. Och i med det ordet så ska hela kedjan stanna och så skriker ni fynd ut åt kanterna så att alla har reda på. Sen får ni inte göra någonting förrän riktkaren ger ordet förrän han har varit i kontakt med mig via komradion. Jag tänkte kompassriktningen. Ja, men vi tar det sen va. Vi tar det här viktiga först. Kompassen det kommer på slutet. Jo, det är riktigt kom så skjuter det. Ja, vad bra att ni kom. Jag pratar med sig. Jag ska bara avsluta det här va. Så pratar vi sen. Thank you.
hega. Bakom da. Om pa choka deita. Hega ma. Min taido. Da. Yide. Pegaiki. Teko heida. Voi haja peitsaita. Inda. Beto Holly, to all on ya tozani, gui I on to gutohi anam ana, begaiki hayatso ha beit ana, am ya. Em kuk de ta. De han de am bat do. Am bat ki kom. Ba kom do. Om ka em kan ana. Ak om do. Ampa to ya yonda. Am kai toki eda. Gjort. Nu vill vi ta och skugga av de där områdena som vi har klarat av hittills. Hade vi gjort som jag sa och börjat nere vid sjön så hade vi varit klara nu. Varför fan där han sköt på oss? Vet du inte att man kan inte vara säker på någonting? Gör något som jag säger. Något upp i rök. Kommer du? Kom, skynda dig. Har han kommit? Han har tagit sovsäcken. Thank you.
Hallå, vad smakar den här? Hallå! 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 Ja, det är redburen som gäller, gammal. Det är nästa på flaken. På vagnen. Här är ett rött med. Du, vi ställer med öppningen uppåt här, för här har gubben gjort ett rött märke. Så. Har vi återhänken där bak, eller? Jag tror det. Ja, du, då ställer vi den där uppe, va? Thank you.
Was hast du denn gemacht? Ich hab keine Ahnung, was ist denn hier los? Bueno, Mickey. Är det du nu igen? Kom och ta mig då! Ja, jag ska nog fan ta dig mot mig! Nej, nej, nej! Vad i helvete gör du? Sluta med de här jävla dumheterna! Vad fan håller du på med? Jävla unge! Fan! Kom in, ska slå ihjäl dig, din jävla pissrätt! Fan! Och vad har du tänkt dig nu då? Du, jag tar en sväng ner och kollar. Då får du betala 200 spänn. Har du inte läst det? Folk tycker att det är värt 200 spänn att ta lite skogspromenad. Ja, det var någon sån här skogsprofessor med något universitet. Jag vet inte, men det... han hade gjort en undersökning åt FN och kommit fram till det. Folk tycker att det är värt 200 spänn att ta lite skogspromenad. Det är det. De skulle ju kunna ge till mig så jag får tillbaka lite vad du skyldig mig. Där.
Alltså, det var bara du. Satans insekter! Det är mer pengar än i knark. Och inte alls samma risker. Jag menar, ta den snubben i Dortmund. Han hade 6 stycken. Gissa vad han får på styck för dem. Du, gissa. 1 miljon per kungsörns unge. Det blir 6 miljoner. 6 miljoner? Ja. Och när de kör igenom tullen sen så söver de ner ungarna. Så. Inte ett pip från bagageluckan. De förvarar de små lådor som de håller varma genom en kabel ifrån tändaruttaget. Gjorde den där jävla snubben i Dortmund? Han hade dessutom 27 pilgrimsfalkar. 27? Jag undrar vad fan han fick betalt för dem. Bara i Danmark. Det är inte klart. Inte naturen av det där själv ska inte vi. Nej, det är inte lönt att vi pratar om det där. Vi har helt skilda synpunkter. Just. På det där du och jag. Va? Det är någon jävel som ropar på hjälp. Hör du? Vadå? Nej. Vad fan är det du? Vad håller du på med? Jag skulle bara hämta... spöna. Här. Jo. Thank you.
längtar efter din mamma, va? Hon är död. Vet du vad hon sa till mig? Jo, jag kan träffa månen med min pil. Så kan jag tala med dig. Då förstår jag vad du säger.
Hast du das? Ja, ja. Das ist mein Schein. Schätzchen, das ist unser Auto. Snart. Das ist unverschämt. Unverschämt! Wie können Sie die Eier stehlen? Das macht mir so. Man muss Respekt zeigen für. Du war graben. Was? Ja, mir ist Herr gebaut worden. Du war graben. Stand auf, Herr Patrouille. Går jag ner och hämtar grabbjärven? Nej. Nej, du går ingenstans. Åtminstone går du inte ner ensam. Hjort! Han är ju faktiskt beväpnad! Jag tror vi får åka till sjukan. Åh, fy fan, jag tror alldeles på spy.
Du, kom nu. Vi åker nu. Thank you.
går ner där. Den som sätter sin fot här är dödens lammunge. Varför kommer du inte hem? Alla letar efter dig. Mamma bara gråter. Det är jättejobbigt. Vad gör du för någonting? Jag kommer inte hem för jag kan tala med djuren. Lyssna noga nu. Linda? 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 Om jag kan träffa månen med min pil. Det ska vara fullmåne. Man ska stå ute bland ormbunkarna och sikta noga. Om man träffar faller 3 droppar blod ner. Och det växer upp en blomma där. Som har frön av guld. Vad då för någonting? Jag fattar inte vad du säger. Ja, men titta här. Linda! Titta här i den här. Om jag har med mig de fröna så förstår jag vad djuren säger. Då kan jag lära mig deras språk. Då kan jag tala med dem. Jag måste gå till pappa nu. Du måste komma hem och säga till mamma att jag slipper gå i de här gamla skorna. De är ju dina. De är jätteäckliga att gå i. Linda! Pappa. Var fan har du varit någonstans? Jag har ju ropat efter dig. Jag var där borta. Ja, såg du något då? Nej. Nej, inte jag heller. Ska vi gå hem? Titta här borta. Kom. Du måste komma när jag ropar. Jag blir orolig, förstår du inte? Det har varit någon har kränkt på lappan. Är du med?
skinnkläder och såna här fjädrar runt om. Jo, jo, det är alldeles säkert, tror du. Jag så pass... Jag har inte... Thank you.
Micke! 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 Så ja. Nu slutläkt. Res på det. Jag skjuter även om du inte reser på det.
Press på dig, säger jag. Kan du rapportera till mig när du får syn på det? Kör igenom!
personer han berättade om. Kan du det? Triver de med mig? Är du död? Det kan du i alla fall. Nej, men det kan jag också. Jag går ringa farsan din. Jag är glad att se dig, så. Du, det här med kniv och gaffel, har du tänkt på det? Va? Det? Han är ju fan med döv. Här. Hörru, vad håller du på med? Hörru, sluta med det där. Sluta med det där. Vad är det här för jävla sätt? Vad fan gör du med kameran? Låt grabben vara i fred. Vilket kameran? Lämna grabben i fred. We'll be right back.